Den här filmen ska handla om hur man kan blåsa fiber. Det är som allt annat. Man kan göra det på olika sätt med olika utrustning. Så filmen passar med vår utrustning och på vårt sätt. I det här markskåpet kommer det in dukter. Det är de tunna slangarna här i botten. Den svarta kabeln som är här är inkommande fiber. Och den innehåller 12 trådar i vårt fall. I den vita dukten ska ni blåsa in er blåsfiber. Det som är gult här nere är tätningar. Man skruvar åt dem så att det inte kommer in fukt i dukten. Här kan ni se att vi har lite olika sorter och en del av dukterna är bara blindplugg på. Här är vår enkla fiberbox. Här kommer ni att lägga era skarvar när ni svetsar fiberna så småningom. Blåsfiber, den som ser in i den vita dukten. På fibern kan man läsa av en metersiffra. Den här siffran visar hur många meter ni har blåst och det skulle man kanske kunna ha hjälp av lite grann i felsökning och när man ska ta betalt för fibern. I vår blåsfiber finns det 4 stycken fibertrådar. Det är lite svårt att se här på filmen. Den är blå, grön, röd och vit. I skolan, för att vi ska kunna jobba och inte tappa våra saker så det blir så dyrt, så har vi gjort ett litet bord. Det finns nog inte så många företag som har ett sånt bord. Men här i skolan passar det här bra. Vi kan ha våra saker här när vi ska svetsa och blåsa fiber. Här är vår lägenhet. Hit som vi ska blåsa fibern. Det kan se ut som ett vanligt vardagsrum. Och här ute har vi mediaskåpet. Dit vi ska blåsa in vår fiber. Här är vår vita tunna dukt. I mediaskåpet finns det även ett vägguttag till elektroniken och bakom de här plåtarna ska det sitta en switch så småningom. Så hela övningen går ut på att vi ska blåsa fiber från ett markskåp in till vår lägenhet. Det här markskåpet skulle naturligtvis ha grävts ner en halv meter, men det är ju svårt i skolan. Ni kan ställa i ordning sakerna lite grann så ni vet vad ni behöver ha och att ni når dem när ni sen ska använda dem. Tittar vi in i vår väska så har vi lite saker. Här har vi en fuktavskiljare. Det kan bli kondens ibland när man använder tryckluft om det ibland är varm och kall luft. Vi har en tryckluftslang som ska leda luften från kompressorn till vår fiberblås. Hörselskydd kommer att behövas eftersom kompressorn låter ganska högt. När man blåser in fiber så kan man skicka med en projektil med lite glidmedel i och en projektil som brukar rengöra dukten på insidan. Här har vi en adapter som gör att vi kan blåsa in de här projektilerna. Och här har vi själva utrustningen för att faktiskt mata in fibern. Här skickar man in fibern. Här kommer fibern ut. Här kopplar man in sin tryckluft. Och här kopplar man in sin skruvdragare, en motor som kan mata in fibern. Och här har vi en liten adapter till vår skruvdragare. Kompressor behövs det och vi kör den på högsta tryck. Den stora röda ratten. Vi kan ansluta vår fuktavskiljare. Och vår tryckluftslang. Där på den röda knappen startar vi. Men ni väntar med att starta. Hörselskydd påminner jag om. Skruvdragare behöver ni. Och vi kan få köra dit vår adapter där. Vi kör skruvdragaren på låg hastighet. I alla fall till början med. Ni får se till att fibern kan komma ut ur trumman, att den matar på utan att den trasslar till sig. Ni ser till att ni har alla sakerna i närheten så att ni når dem. Innan vi börjar blåsa in vår fiber så rengör vi dukten och smörjer in den med glidmedel. Detta gör man med 2 projektiler. Den första projektilen är utan glidmedel.
Den ska rengöra dukten ifall det har kommit in någon smuts i tillverkning. Kan behöva lite verktyg för att trycka in den. Den andra projektilen smörjer ni in med glidmedel. Och trycker in den i dukten också. Nu ligger det två stycken projektiler i dukten. Vi ansluter vår luftadapter. Tittar att dukten är väl instoppad och syns. Skulle ni vilja ta ur den måste man dra i den gröna ringen. Vi ansluter vår tryckluftslang. Tar på våra hörlurar såklart eftersom det kommer att låta väldigt mycket. Och så startar vi kompressorn. Kompressorn börjar bygga upp tryck och projektilerna börjar åka iväg. Det hörs ganska tydligt ljud när de kommer ut. När ni är färdiga trycker ni in den lilla ringen och drar ur dukten. Här har vi vår fiberblåsutrustning. Fibern matas in här. Här kopplar man in sin skruvdragare. Här kopplar vi in luften. Och här kommer fibern ut. Vi får öppna handtagen. Fibern ska in emellan de två vita konerna där. Kan ibland vara lite trixigt att få in fibern. Man får vrida lite, snurra på den. Ni ska mata igenom fibern. Kommer den ut på andra sidan som den ska. Vi ansluter dukten. Se nu till att den syns in i adaptern. Ni ska ha en vid båge. Man får inte böja dukten för mycket. Stänga handtagen lite försiktigt. Man kramar hårt men inte för hårt. Ansluter luften. Och tar fram vår skruvdragare. Hörselskydd på. Man ser till att fibern kan matas ut från trumman utan att den trasslar till sig. Starta kompressorn. Stoppa i skruvdragaren. Nu börjar ni mata fibern sakta först så ni ser att den flyter på. Ni får känna lite försiktigt med handen hur hårt ni ska krama åt handtagen. Ni tittar på trumman och ser att det inte trasslar sig. Sen när allting funkar kan ni köra lite fortare. Ni håller den så att dukten faktiskt är bra böj på och inte är för skarp. Ni tittar att fibern flyter på och inte hakar upp sig. Och sen kör ni på. Efter en stund kommer fibern ut in i lägenheten. När ni tar det här så här, är ni lite försiktiga. Lossna tryckluften. Ni behöver ha ungefär 1,5-2 meter fiber. Som ni ska kunna ha när ni svetsar. Så ni klipper ni av fibern. Försiktigt lossnar ni dukten genom att skjuta eller dra lite i den gröna ringen. För ni är lite försiktiga med fibern så ni inte böjer den för mycket. Och naturligtvis lägger vi tillbaka utrustning där den ska vara i väskan. Nu ska du på en tätning. Mellan fibern och den vita dukten. Det är för att det inte ska kunna komma in kondens i själva dukten. Man trycker på den och sen så finns det en skruv. Man skruvar åt dukten. Känner att den sitter fast. Sen skruvar man i andra änden och då skruvar man åt tätningen runt själva fibern. Och så känner ni att fibern sitter fast. Ska ni inte svetsa idag då så viker ni in fibern lite försiktigt och stänger skåpet. Luften tömmer vi ur om ni inte ska använda kompressor mer idag. Då tittar ni på mätaren och ser att när den står på noll och luften har tagit slut så stänger ni ventilen igen.
Likadant i lägenheten. Packa ihop den och stäng. Se till att all utrustning finns i väskan och ligger där den ska finnas. Ja, sen är ni klara med fiberblåsningen.